Hej allihopa! Hej allihopa! Idag tänkte jag och Mirabella, för ni vill kidda så. Okej, vi tänkte ha Smilla Victor tipsar. Om saker ni kan köpa. Och det blir mest skönhet, men... Ja, i alla fall denna delen. Hej då! Först Först är är det det denna. denna, alltså det är... Det står Make up for you. Där. Och de ser ut så här. Det är massa olika solborstar. Oj, vänta, jag De ska är bara ta ut verkligen en. superbra, de är jättemjuka då. Ja, och de är köpta från Light in the Box. Så vi skriver Light in the Box.com i beskrivningen. Nej, det gör vi inte. Och vi säger hur det stavas. Ja, men så Eller, här alltså, ser de vi ut. kommer skriva lappar och visa fram för kameran. Rosa och så. Och så nu vitt. Tänkte att vi ska visa skillnaden på de här. Så här ser min ut. Sån. Så här ser min ut. Kolla här nu. De är lite... Min står helt still. Hans liksom bara... Min darr här. Ja. Och min bara står helt still. Kolla. Ja. Men det var en sak. Och så här ser den ut. Eller så stavas den. Ligg ht in the box .com där. Okej. Okay. Då är det i alla fall. Nästa sak är de här. De är lite olika. Min har... Vänta, min, om ni ser så här. Min är så. Han ser lite mindre. Och här står det hur många ögonskuggor min har i 88 färger. Där. Och hans har... Det står 96, men det är 98 stycken. Han fick lite tur. Och då ser mina ut så här. Och de kostade? De kostar 121 kronor på Light in the Box. Och det här är min då. 128. De är lite olika. Det 128 kronor kostar den. Och hans är lite mindre färger. För att jag har mycket mer också. Och mina är lite större. Och de har sådana bakade färger. De här som är bakade. Och där är en liten spegel. Med sådana här. Får jag göra så här. Med sådana. Så det var andra saken. Och samma sida då. Japp. Så det är skitbra. Sen så har vi... Nästa är den här. Det är The Rocket Mascara från Maybelline New York. Den gör väldigt, väldigt mycket volym på ögonfransarna och separerar dem. Väldigt bra. Och borsten ser ut... Alltså borsten ser ut så här. Och det är verkligen typ inga klumpar. Jag har faktiskt testat, men... Alltså den är ju typ inga klumpar. Och jag köpte den på H&M och den kostar 139, men nu är den dyrare. Tyvärr så kan vi inte göra H&M och tecknet, utan vi bara gör så. Så det är bara H&M, säger vi då. I, på Torp köpcentrum i Uddevalla. Ja. Nästa grej är ett. US. Nej, upp och ner där. Och det är ett läppbalsam som ser ut så här. Det är väldigt... Det luktar gott och det är väldigt bra för läpparna. Det är... jag har ett hål här i. Sorry for that. Ja, men det luktar väldigt gott och det är... Jag har kört läpparna mjuka och den... Ja, det är det den gör. Och den gör så att läpparna inte blir så torra. Och det finns i olika smaker. Min är i strawberry sorbet. Och den kostade 89 kronor på Kix i Torp köpcentrum. Yes. Hejdå. Bye. Där ska och vi så här är det. Bara så att ni vet. Nu är det de här ICA Basic bomullsbollar. 100 stycken. Jättebra.
Och de här är skitbra till att få nagellack och så med den. Den grejen. Och som sagt, den är ju köpt på Ica. Fast jag vet faktiskt inte hur mycket den kostar. Så, hejdå! Okej, så här ser den ut. Ica. Okej, hejdå allihopa! Hejdå! Syns nästa. Yes. Grejsmojs. Goodbye. Bye.